dag idag. Jag tycker alla spelade en av de bästa matcherna under serien. Känns som vi har tappat form, eller toppat formen nu mot slutet, och känns som vi är redo för finalen på lördag. Du och Christian spelar en riktigt bra dubbel. Er bästa i år kanske? Ja, nej, men vi har blivit samspelta. Servade bra och returnerade riktigt bra. Det var en bra insats. Nu är det Solna i finalen. Det ser vi fram emot. Vi mötte dem borta sen sist, nu får vi dem hemma. Så det ska bli kul att få dem på plats på finalen. Billing och Enerbergs fingertoppskänsla. Så sparade Haldin i dubbel och hade honom fräsch i singel, så utan Kungas vinst skulle vi inte varit i final. Men det är klart att våra grabbar i laget har ändå vunnit massa matcher, spelat bra, och jag är jävligt glad och stolt, och vi åker väldigt uppladdade och uppumpade, och ska bli otroligt kul att möta Fair Play nere i Malmö. Längtar dit, och ska bli kul och träffa min vän David igen. Denna gång hoppas att vi slutar som segrare. Som sagt, varit otroligt nervöst idag, men stora lov till grabbarna i laget, Pio, Lastra och alla andra som hjälper och stöttar Solna. Ska bli jävligt kul. En bra college-spelare. Spelade bra i första set. Vände 2-5 till 6-5. Sen gick det inte vägen. Andra set var han för bra. Så det blev en förlust. Ja, Linus Karlsson Haldin besegrade Simon Gitbarek i två raka set på första singeln. Vad säger du om din match? Det var en bra match till att börja med. Bra tändning på alla banor. Sen tycker jag att min serve avgjorde matchen idag. Jag kunde spela ganska lugnt, behövde inte stressa upp. Kände att det är ganska komfortabelt med serven, och så byggde mycket på det, och bra att jag vann. Härligt. Sebastian, vad säger du om att spela elitserietennis? Jag tycker det är väldigt kul. Väldigt bra motstånd jämfört med vad man brukar spela i sina egna åldersklasser. Det är kul att åka med. Det blir bra matcher att kolla på. Härligt. Linus, hur sammanfattar du säsongen för Koltekos lag? Tuffa matcher. Men vi har gjort det vi kunnat hela tiden, tycker jag, som, och vi har stöttat varandra även om det har varit tufft efter dubblarna många gånger. Men bra matcher för oss, och nu gäller det bara att bygga vidare. Jag tycker killarna gör ett grymt bra jobb alla matcher, och de kämpar på varje poäng, och även om vi kanske inte har så bra läge att gå till final, så tycker jag att vi spelar som om vi hade det. Det är tändning och tjus mellan poängen, och jag är nöjd. Serien är över för vår del. Hur sammanfattar vi årets serie för våran del? Det är väl klart att vi inte är nöjda med slutresultatet, men jag tycker ändå att vi alla i laget har kämpat på hela vägen och gjort det vi kan. Sen att vi inte fick alla marginalerna med oss i de viktigare matcherna, det, så är det ibland. Var det någon match som sticker ut speciellt som ni tycker att den hade vi gärna spelat om? Salk hemma där, den hade vi nog allihopa i laget gärna tagit om. Okej. Era personliga insatser, vad tycker du, John, om din insats i årets serie? Jag är nöjd med min insats. Tyvärr kunde jag inte spela de sista två matcherna. Jag ådrog mig en skada i ryggen. Men de första matcherna jag spelade tycker jag att jag gör en grymt bra insats. Och jag krigar på varje poäng. Så jag är väldigt nöjd. Jag är väldigt nöjd med min egna insats. Många bra matcher. Sen är det klart, när man spelar som ett lag så är det viktiga liksom hur det går för laget. Så man kan inte vara för nöjd. Okej. Hur har det varit att spela utan publik? Vi är ju vana att ha stor publik hemma i Göteborg. Ja, det har varit annorlunda. Det har det verkligen varit. Jag tycker dock att vi som lag har hållit en väldigt hög tändningsnivå ändå. Så att vi har nog hjälpt varandra att ändå hålla ljudnivån på en rätt bra nivå. Men det är klart att det har varit tråkigt och annorlunda att spela utan publik. Det har varit.